Ciao, bello, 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 bello. Ok, jag måste göra. Nu. Vi ska hitta Bella Plaza del Marco. Hon har finger och skosig. Någon har pissat här. Alla har pissat här. Kitty boy har kissat. Vänta, bus boy har vi där. Tja, det är Venedig. Europas metropol. Kul tycker jag. Jättekul. Ja, ah, jätteroligt. Hur många toasters? Just det, du har bajsat nästan på mig. Kul, ja. Ja. Peaceful place. Det känns som att du har kameran i ditt ansikte, Emily. Jag har den i ditt ansikte. Arima på nice. Bye. Vad tokig det är, Annie, vad tokig det är. Har vi berättat det? Nej. Att det luktar typ bajs i varenda stad vi har varit i. Hmm, vad kan det bero på? Det bor människor här kanske. Folk bajsar. Ja, folk bajsar. Det är helt sjukt. Waza Kalle! Waza! Waza! Nej, men vad gör du, Mika? Vad gör du? Det där är inget träd. Det där är en pelare på ett stort hus! Va? Går ni hand i hand? Alltså shit, hur känns det här då? Nej, det är vår gata. Känns underbart. Italiano. Italiano, hablo. Maggiore de pizza, de formazione, de stagione. Pizzeria, tubaccheria, brava, laio. Arrivederci. Mi scusi. Mi scusi. Mi scusi. Ciao. Ah! Ho finito te. È verrato.